4-3, V3-2, dagens dubbel 1, Bernt Martinssons lopp för varmblod. Distansen den är 2140 meter och voltstart. Och vi har start om 5 minuter, 5 minuter till start. Kör. De är iväg. Vi har galopp för ett Blue Star Wonder utifrån 6 Scorpion Tile. Testar för täten här mot nummer 3 Konrads Tegnell. 3 Konrads Tegnell, 6 Scorpion Tile finns på utsidan. Läget här in i den första svängen. 3 Konrads Tegnell behåller kommandot. 3 Konrads Tegnell, före 6 Scorpion Tile, 4 Angus Rise. Först i andra spår, 11 Sonja Tore. Har med sig 9 Current Leader där bakom. På gång via tredje spår, attack från 10 Vinci Love. 10 Vinci Love är på gång via tredje. 4 Angus Rise ute som etta i andra spår, 500 meter travades på 1.18. 10 Vinci Love. Diskolisera nummer 14, definitivt launcher, Lina Lekander. Här har vi 10 Vinci Love på gång i tredje. Längre ner finns 9 Current Leader, 7 Cigars Eagle Owl och 8 Starstruck. Längre ner också nummer 12, Master of Soon, 15 Super Santos. 10 Vinci Love är ute i tredje spår. På gång också nu, längre ner nummer 8, Starstruck. Där framme nummer 3, Konrads Tegnell, 10 Vinci Love i tredje. Utsöker sig också nummer 9, Current Leader. Med där bakom nummer 8, Starstruck, som är med som trea i tredje spår. Mycket väl samlat fält. Här är Bernt Martinssons lopp nummer 3, Konrads Tegnell. Som leder här när vi ska ut på den sista bort till långsidan. 4 Angus Rise på utsidan. Vi har på gång här ute nummer 10, Vinci Love. Där finns nummer 9, Current Leader. Bit ner också nummer 8, Starstruck. Mellan nästa 11, Sonja Tore, 7 Cigars Eagle Owl. 6 Scorpion Tile är i rygg på ledaren där bakom nummer 2, Find My Way Home. Som är trea på innerspår. Det är nu strax ska in här i den sista svängen med 500 meter kvar. Där framme i täten 3, Konrads Tegnell. På gång i spåren 9, Current Leader som är under avancemang. Det är läget här i mitten av den sista svängen. 3 Konrads Tegnell, 4 Angus Rise. Luckan har kommit för nummer 7 Cigars Eagle Owl, som också tar upp jakten liksom 9 Current Leader. Vid upploppets början så har vi där framme nummer 3 Konrads Tegnell. 6 Scorpion Tile, 9 Current Leader. Här kommer Cigars Eagle Owl. Flera hästar är inblandade, 4 hästar i bredd. Konrads Tegnell, Scorpion Tile, Current Leader, Cigars Eagle Owl kommer längre ut i banan. Det ordnar till sista biten och det är Scorpion Tile med ort! Lopp 8.
8, V645, V43, V3, två dagens dubbel 1, Bernt Martinssons lopp för varmblod. Här segrade nummer 6, Scorpion Tile och Olle Alsen. 2, nummer 7, Cigar Sigelown och 3, nummer 9, 6, 7 och 9. Scorpion Tile är uppförd av Webber och körde till segern, segertiden 16:02. Och här är Martinsson med son Carl Magnus och son Marcus och styrelsemedlem Kent Joas ut. Hederspris till segrande hästs ägare, körsvän och hästskötare Dalatravet Romes hederstäcke till segrande häst. Olle Alsen har grym snurr på grejerna för dagen. Nu vinner han med Scorpion Tile. Och det är väl lite grann utav en familjehäst om vi har förstått det hela rätt. Inropar på auktion för 80 000 kronor. Segern idag värd 100 000 kronor när Scorpion Tile vinner Bernt Martinssons lopp. Ska vi ta något ord med Olle också? Innan de rullar igång uppe på Östersund för kallblodsloppet där uppe och via 64 avslutningen. Ja, det är familjeglädje såklart. Olle, välkommen. Och Linnea också såklart. Vinner Bernt Martinssons lopp, finalen. Grattis Olle. Tack så jättemycket. Satt bra det där va? Ja, grymt skönt. Det var ju, jag sa ju det för en vecka sedan att vi insåg när sommaren rann iväg att man var tvungen att ha en annan plan och väg. Och det blev ju jättebra med 3-1 där startade Dalarna. Det kunde inte bli bättre. Kommer du ihåg vad du sa mer i segerintervjun på Rättvik? Ja, kanske. Du sa att jag ska nog inte stimma upp Scorpion Tile för mycket för då blir de lite kaxiga Linnea och de andra där hemma. Ja, det är ju Linneas häst till 100% och det var som jag sa sist. Hon köpte han själv på auktion och jag får mest själv att åka med. Ska du ge Linnea mikrofonen också då, Olle, så vi får ta något ord. Grattis Linnea. Tack så mycket. Hur känns det här? Jo, det känns jättebra. Jag förstår det. Hur var pulsen innan loppet egentligen? Ja, alltså idag var jag ganska lugn ändå. Jag har haft värre dagar. Hur är Scorpion Tile att ha att göra med då? Ja, alltså han är väldigt förnuftig. Som nu när man ser honom, då står han bara stilla. Men sen när man tar ut honom på gången, då står han och pratar med de andra. Och sen när man går ut ur stallet, då står han stilla. Ja, så han är väldigt klassig av sig. Men du, pappa sa här precis att han får mycket skäll, men det kan du väl inte ge honom efter det här loppet va? Nej, det kan jag inte. Det går väl inte att köra bättre va? Nej. Stort grattis. Tack så mycket. Grattis Olle. Tack. Olle som har grym stallform för dagen och sätter dit Scorpion Tile. Bernt, något ord också innan du kör igång på Östersund här. Jag tackar alla i Dalarnas travsällskap för ni för 14 gånger har kört mina lopp här. Alla ni som har kommit hit trots vädret, men främst alla båda travsällskapens människor. Tack ska ni ha allihop. Tack själv Bernt. Tack. Hästen är på väg upp bakom startbilen uppe i Östersund, men först får vi en segerfilering ifrån Scorpion Tile och Olle Alsen.